bra med varandra. Nej. Jag gillar det. Jag tycker om det. Det är kvalitet. Ja, kära Malena, jag skulle vilja tacka för maten. Det är nämligen så att Alf är lite hes ikväll, så jag har övertagit hans jobb. Och samtidigt så vill jag säga grattis till dig. För du är så vacker och intelligent och jag tycker du har gjort en alldeles förtjusande karriär. Och särskilt det här med 23 år till, det tycker jag låter jättebra. Så skål älskling och tack. Det var bra sagt. Mycket bra sagt. Ja, då ska hon skjutas, ja, då ska hon skjutas, ja, då.
ska hon flyttas på en skål.